det här försöket så sammanligna orange apelsinbrus från Prix med nypressad citron. Jag tillsatte först de här tingarna till Toreagens rör. Så tillsatte hydrogenperoxid. Och den här hydrogenperoxiden är förtynnad av 5 gram, så den är på 7%. 2 Eppendorferrör blev fyllt med hydrogenperoxid. De ska has samtidigt upp i de 2 reagensrören som hade lagt först, så att man kan sammanligna mängden C-vitamin i de 2 väskan. Alltså citronjuicen som står till vänster där och apelsinbrusen som står till höger. Så sätter jag igång en klocka för att måla tid. Och nu är vi inne i målning av tid. Och avspelningshastigheten är här 2 gånger vanlig hastighet. Rista lösningen. Nu ser du att blåfargen börjar komma i röret med apelsinbrus. Fargen kommer helt upp genom hela röret. Men det vill ändå ta ganska lång tid för vi får utslag i röret med citronljus. Nypressa citron. Här begynner fargeomslaget att komma också i citronljusen. Det har skjedd at det er mye mindre C-vitamin i apelsinbrusen enn i den nypressa citronjuicen. Jeg tok et bilde av hver av reaksjonene når fargen var omtrent lik i de 2 rørene. Ser du her. Det er en forskjell på cirka 1 minutt og 40 sekunder mellom det tidspunktet de 2 løsningene har omtrent samme blodfarge. Men det er klart det kan være andre ting som spiller inn i det her enn kun mengden med C-vitamin.